Välkommen till oss med GTA Online. Idag så kör vi Spreading the Needle i morgonens video. Och jag är taggad, jag har aldrig kört en race förut. Det är ett stunt race. Det är 16 personer, 15 personer med i racet. Det är 16 med Filip kanske. Och vi är motorcyklar. Det är galet, alltså motorcyklar, det var det så här många. Vi är full lobby, vi är 16 personer med motorcyklar. Det finns en stor risk att det här kommer att sluta. Jag säger bara, sure, exploding cars and screams and dying can be a little distracting. Jesus Christ. And that six pack of 48 hour energy shots you nailed earlier ain't helping. To keep your focus, the only chance on this tight and technical stunt race for bikes through every level of Los Santos. Det låter ju ascoolt. Shit, vad häftigt. Fett kul alltså. The threading, alltså det är ju galet. Det kommer att vara så tight. Ja, jag missade dock att vi halsade six pack 48 timmars energidrycka. Det hade varit bra att ha för det här racet alltså. Känns det som det. Det är galet. Alltså jag älskar de här morgonvideosna. Det är så kul, det är verkligen så kul. Och kul att lira GTA framförallt alltså. Så vi kör vidare med Shotaro. Ska vi ta typ Sabati eller? Vi tar Shotaro va. Och sätter vi på Harambe såklart. Harambe, rap på Harambe alltså. Finns inte mycket annat man kan göra. Vi har lite play. Nej det här blir mycket gulligt, det där vann oss. Gullig annan innan hela tvättbjörnen. Skön tröja Western. Skön matterappar på Harambe. Alltså, Bjovhjälm. Han smyger på Bjovhjälm. Han har en fake Bjovhjälm alltså. Den riktiga Bjovhjälmen är ju den här den open face, blue face, open hand. Alltså jag älskar Swigwolf. Vet vem Bjov är? Kugga att du vet. Absolut, vet. Det finns vissa som vet vem Bjov är. Ifall ni är en av dem, okej? Okay? Ifall ni vet vem Bjov är. Ifall ni känner till Bjov. Okej? Okay? Då har ni sett GTA Online, ubåt. Då vet man vem Bjov är. Bjov är... Jag vet inte, han är en legend alltså. Han är mannen, myten, legenden på riktigt. Och han hade på sig den fulaste hjälmen man kan tänka. Han är sådär, ser de där hjälmarna blå? Han hade på sig sån fulaste hjälmen i GTA Online. Men efter Bjov har på sig den bästa hjälmen i GTA. Bästa hjälmen som finns någonsin. Ifall du ser avsnittet så sök på GTA. Sök antingen, gå in och kolla på min mest sedda videoklipp, för det är det som är mest sedda videoklippet. Eller så söker ni på GTA Online med L22 som typ ubåt eller någonting. Avsnittet heter ubåt efter i alla fall. Och avsnittet blev, det var roligt. Historien var bakom varför avsnittet blev så sedda är för att det är ett rätt kul avsnitt. Jag kan inte ljuga. Det var ju typ 7 år sedan jag spelade in det, så att det är inte så här. Det skämts ju för det. Det är ju ett pinsamt avsnitt. Jag kan inte säga något annat. Men ja, anledningen till att det är så här populärt är för att det hade typ 200 visningar i ett halvår. Jag skojar, det hade typ 200 visningar. Och sen så kom det med att det var någon rysk ubåt som hade synts i typ Stockholms skärgård. Jag skojar inte. Så att alla så här svenskar som sitter hemma i sin bunker och bara gömmer sig på typ Flashback och kolla på så här mangaporr, bestämde sig för att gå in på YouTube och söka efter så här ubåt typ. För att de, jag vet inte, de ville väl ha info eller någonting. Så att alla som sökte typ så här ubåt i Sverige för att de var rädda för Ryssland, jag vet, ni fattar hur sjukt det är. Hittade till mitt videoklipp där jag sitter och spelar GTA med Bjov. Och jag fick typ 5000 visningar på typ så här en dag på övernatten. Och det här var när jag fick ungefär typ 17 visningar på videoklipp. Så att se att jag har 17-20 visningar på videoklipp. Och sen är jag plötsligt så bara 5000 visningar. Ni fattar att jag bara, vad i helvete hände där liksom? Det är historien. Och sen dess har det bara ökat och ökat. Och nu är typ uppe i 150,000 visningar skriven en stund. Jag vet. Det är bara det. Det är galet. Det är galet. Okej. Okay. Då kör vi. Tyvärr nog så jag inte tjänat så mycket pengar på det klippet. För jag har typ så här. Jag har haft reklam på det typ så här. 10,000 visningar eller någonting. Jag missade alla andra innan. Okej, okay, nu kör vi nu. Det är ett kul klipp i alla fall. Ifall ni är taggade så kan ni testa att kolla in det. Annars så skiter ni i det totalt. I alla fall det som är historien bakom. Vi körde in i väg. Aj då. Det är i alla fall det som är historien bakom då. Åh jäklar. Åh, han klarade sig. Jag trodde inte han skulle klara sig alltså. Han trodde att han åkte till höger. Han höll sig. Det var snyggt. Åh, jag råkade stucka till någon. Det var inte med meningen. Jeppe tror jag krockade till Jeppe. Det var inte med meningen. Skriv sorry. Sorry. Där har vi det. Sorry det blev det. Åh shit, det här ser coolt ut. Vad är det här för coolt? Håll. Lagget. Varför blev det så där? Åh, okej. Okay. Åh, det är balansgång. Man är på sin balansgång så behöver man inte bli nedsaktad. Men åker man på det röda så blir man så här nedsaktad nu. Det här racet är skitkul. På riktigt, det här är ett skitkul race. Åh jäklar, värsta genväg jag tog. Det lönar sig faktiskt fett bra. Åh, vi körde förbi honom. Nice, vi ligger på 3 igen. Vi ligger på 3. Åh, kompis, han krockar oss. Vad gör han? Cheesy gamer, vad var det där för skit? Såg du vad han krockar oss eller? Mannen, nu kommer du ihåg som ska peka finger åt dig. Ifall Harambe pekar finger åt den, då har man förstört för sig själv, ska ni veta. Cheesy gamer, Harambe pekar finger åt den. Hur känns det? Harambe, han kom tillbaka och han åkte! Harambe karma tog hand om cheesy gamer alltså. Han knuffar oss så mycket, han knuffar oss typ 10 gånger. Vad tror ni händer? Harambe pekar finger åt honom. Den Harambe pekar finger åt, den åker ut i banan. Det är bara Harambe karma alltså. Han kom tillbaka från döden för att sätta dit honom.
Nu slutar jag åta Harambe alltså. Harambe, som amerikanerna säger. Harambe alltså. Han är som legend. Jag älskar att Harambe finns i GTA, det känns så bra alltså. Det känns väldigt bra. Okej. Okay. Nu kör vi ligger tredje plats. Cheesy Gamer kan inte mycket om oss nu, för han är tillbaks på Bahamas typ. Och vi måste hoppa här bara för skojs skull. Ah, vad roligt! Åh, kolla här! Vi kan komma ikapp! Split 6 och Sweet, de ligger 1 och 2. Kommer vi komma ikapp då? Här! Vi åker ut vänster. Det är nu vi kommer ikapp, jag känner det på mig. Sweet ligger 1 när han tog platsen för Split 6. Kan vi komma ikapp? Vi behöver komma in och få lite slipstream bakom. Kom igen, vi åker i Sverige röret. Vi vill ha slipstream. Och vi får akta oss här framme när det lilla tajta hålet kommer också. Det där är ett jättestöskigt, men det kommer strax. Den här som vi körde in i väggen förra gången, ni kommer ihåg. Hade det inte varit för det, vi låg rätt bra till när vi körde in i hålet. Okej, är vi redo? Här kommer det. Höger. Åh, det är för att man säger, det kommer en liten såhär glidig del. Och där, alltså det här är ju för snuskigt, det var en liten... han körde in i väggen! Kör kompis! Kan vi försöka förbi dig? Oj, sorry, jag vet inte vem jag krockade. Det var bara mycket fart. Det var en del som... var lite hal. Det låter jättefel. Det där var tajt. Matte Gamer, Cheesy Gamer, vad heter det? Tillbaks. Jäklar. Harambe, så vi måste peka på honom igen. Harambe får göra sin magi. Harambe gjorde sin magi! Harambe har magi sin kraft, det är det jag menar. Den Harambe pekar på kommer Karma ta hand om, okej? Okay? Den Harambe pekar på tar Karma hand om. Bra jobbat, andra platsen. Jag är glad alltså. Och jag är glad. Och sen så tog jag Karma hand om Cheesy Gamer som knuffade oss innan. Och därför har han börjat kunna ta honom. Ja, det är grejer alltså. Det är grejer. Jag älskar GTA Race och Morrowind. Det är så jävla kul. Tack så jättemycket mina vänner som har tittat på det. Sweev bara vinner på oss. Det är bra. Och stackars är det i väggen där. Eller något. Sweev har vunnit rätt många. Nej. Man missade det målet. Ja, alltså Cheesy Gamer verkar lite tråkigt i tid. Jag hör det. Speciellt du Sweev också. Speciellt du Sweev också, din psykopat. Nej, en psykopat. Jag känner att du fiskar. Alltså han måste göra det. Alltså han gör det. Han är ju sjukt. Alltså han är ju galen Sweev. Han har vunnit varenda race jag har kört alltså. Det är tajt. Hur står det? Tack så jättemycket för ditt avsnittet. Grattis till Sweev som vann. Harambe, allas vår hjälte. Bra grej. Och som kommer ihåg innan, kommentera Bjobb under om ni vet om Bjobb är. Om ni inte gjort det så kan ni kolla på oss. Ni tar det. Andra plats, det känns bra. Hur känner ni med det? Så ses vi nästa morgonvideo.